Hej och välkomna! Idag tänkte vi prata lite om Little Bits. Och vad är det? Ja. Little Bits är en stor samling av elektroniska bitar som man kan sätta ihop och bygga prototyper av på ett väldigt snabbt och enkelt sätt. Och de kommer ju i såna här lådor. Mm. Det finns flera olika sätt med Little Bits. Just det här är ett ganska grundläggande kit. Mm. Och i det så finns det en manual med lite tips på vad man kan bygga. Och även ett gäng komponenter. Ja. Och jag ser olika färger. Vad betyder de? Jo, det är så här att de är färgkodade efter funktion. Så det här blå blocket, här kopplar man in ett batteri. Och det är bara det som är blått. Och sen finns det gröna block för output eller utgångar. Och rosa block för input eller ingångar. Mm. Och så finns det även de här orangea för som bara är kopplingar. Aha. Vad kan man bygga med det här då? Ja, allting som du kan hitta på själv. Mm. Och vi ska ju visa att det är ju väldigt enkelt att sätta ihop dem. För att de har magneter. Så att de klickar ihop. Och det finns ju bara ett sätt att sätta ihop dem. För om vi försöker tvärtom så funkar det inte. Ja, just det. Och då blir det väldigt enkelt att bara testa. Så hur ska man börja då om man ska bygga en elektronisk krets med Little Bits? Man behöver ju alltid en batteri eller en strömkälla. Strömkälla, precis. Så då sätter vi ihop batteriet så här. Så. Och vi sätter på den. Så ser vi att den lyser. Så nu har vi ström. Vad ska vi sätta ihop den med nu? Något som man kan trycka på kanske. Mm. Till exempel den här tryckknapp. Så vi kan sätta ihop den. Oj. Sådär. Och vad ska vi göra med den tryckknappen? Något ljus kanske. Mm. Man kan stänga av på en lampa. Ja. Här har vi en väldigt liten lampa. Ska vi sätta ihop. Sådär. Får du testa? Ja, då trycker jag på knappen här då. Ah, då kan vi se att lampan lyser när man trycker på knappen. Det gick ju snabbt. Mm. Så det är en liten introduktion till Little Bits.